Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en helt ny SSO Let's Play-video här på min kanal. Vi står på torget här i New Hillcrest och vi ska prata med borgmästaren för New Hillcrest. Jag antar att det är borgmästaren, det känns som att det är borgmästaren. Mon har i alla fall ett quest åt oss som vi ska ta och göra idag. Hej! Väldigt trevligt att råkas. Jag heter Bernardine och är beslutsfattaren, pådrivaren, visionären, banbrytaren och stadens alltiallo här i New Hillcrest. Det är jag som styr och ställer här i stan sedan ett par år tillbaka i alla fall. Ja, det verkar som att det borde. Jag har sett hur du har farit fram och tillbaka för att hjälpa folk med diverse saker. Nu kan jag äntligen välkomna dig till New Hillcrest i egen hög person. Jag vill samtidigt passa på att tacka dig för all hjälp du har gett oss. Välkommen till New Hillcrest, den glada staden, som vi kallar den. Eller, det är snarare bara jag som kallar New Hillcrest för den glada staden. Tills vidare i alla fall. Jag har hittat på en ny slogan till staden för att den gamla är så tråkig och bakåtsträvande. Du ska föra. New Hillcrest, traditionernas stad. Usch. Den är så dålig så att det gör ont i munnen när jag säger det. Supertrist. Jag vill att vi ska blicka framåt och samtidigt lyfta fram den positiva andan som trots allt finns här. Alla människor här är så positiva och lättsamma. Därför passar det bättre med New Hillcrest, den glada staden. Den har en så mycket bättre klang. Du tror också att det är en vinnare, säger du. Bra! Jag har tänkt att göra en marknadsundersökning med lokalbefolkningen här i stan om att byta stadens slogan. Men jag har inte haft tid. Det har varit så mycket att stå i sedan jag tog styret av staden. Det är så många nya planer som är igång samtidigt. Säger du att du skulle kunna fråga folk om du vill byta slogan till den glada staden? Det får du väldigt gärna göra, Daphne. Tack! Gå runt till folk här på torget och fråga om de kan tänka sig att byta slogan. Yes, sir! Vi frågar dig, ridklubbsmästaren. En ny slogan. Vilken bra idé. Den vi har är alldeles för missvisande. Mm. Äntligen. Vi behöver en ny slogan. Den gamla är så omodern. Ja, jag tycker verkligen att vi ska byta slogan till den glada staden. Så rider vi runt här. Det är ingen här. Nej. Där har vi en. Nej, absolut inte. Vi måste upprätthålla våra gamla traditioner. Gamla traditioner. Den glada staden. Det låter väldigt passande. Det är en till som jag har missat. Where? You. Hallå där. Den glada staden. Det namnet är verkligen passande. Så det verkar bara vara en som inte diggar det här. Ni kan inte ta bort traditioner. Vill 5 av 6 byta slogan till den glada staden? Jippi! Då byter vi slogan. Tack för hjälpen där för ni. Typiskt att notarien inte vill byta slogan. Men jag hade lite känt på det. Saker börjar falla på plats här i New Hillcrest nu när vi bygger för framtiden. Bytet av slogan och bygget av de färgglada kedjehusen på andra sidan gatan är en del av vår satsning för att göra New Hillcrest mer attraktivt. Vi har redan lyckats hyra ut de flesta bostäderna. Mina förfäder som tidigare bestämde här i staden var rädda för förändring och ville bevara allting i samma skick som det alltid har varit. Men då kommer man ju stå kvar på samma plats och stampa utan att komma någon vart. För att kunna åstadkomma någonting här i livet så måste man våga se förändring som någonting positivt. Ett till steg i vår framtidsbild för New Hillcrest är att återupprätta förbindelsen mellan New Hillcrest och Sydhoven. Sydhoven är en fantastisk plats att besöka och ett stort privilegium. Jag kan inte uttala det ordet. I'm sorry. Jag tar i sin närhet. Naturen där är så storslagen och vacker, men bron som går dit har varit trasig i alldeles för många år. Vi har anlitat en byggmästare för att ta hand om restaurera bron. Men det tar så otroligt lång tid att färdigställa den. Donald, som han heter, verkar väldigt kunnig, men det är någonting som sinkar honom. Vad säger du? Känner du Donald? Vilket otroligt sammanträffande. Säger du att du gärna hjälper till? Vad bra.
Det goda ryktet som du har stämmer verkligen. Rid ner till honom och se om du kan få fart på bygget på något vis. Han finns nere vid stallet nedanför stan. Yes, sir! Och Donald känner vi såklart igen. Donald var han som hjälpte till med bygget av bron mellan Silverglade och Skördebygden. Och som sagt, vi fick ju göra allt bygge där för att han var höjdrädd. Så jag kan nog tänka mig att det är det som sinkar honom. Han är höjdrädd, stackaren. Nej, men se man på. Daphne! Vad gör du här? Vad kul att se dig igen, Daphne. Jaså? Bernadine tycker att brobygget går för långsamt alltså. Det var det värsta. Hon har satt en alldeles för stram budget för att komma och klaga på mitt arbetstempo. Vad då sa du? Undrar du varför det går långsamt? Ja, bron är ju väldigt hög och ranglig. Sen är det ju så att jag har kvar min höjdskräck. Dessutom så står bron i vattnet och jag vågar inte vara nära vatten. Det är jobbigt nog att dricka vatten ibland. Du tycker att det var lite dumt att jag tog på mig an jobbet? Ja, jag trodde att det skulle vara ett sätt för mig att övervinna mina rädslor. Men det har inte gått så bra på just de punkterna kan man väl säga. Säger du verkligen att du kan hjälpa mig att restaurera bron? Åh, tack! Tack så väldigt mycket! Då gör vi det tillsammans. Vi behöver stötta upp bron med nya pelare och gjuta nytt fundament. Sen ska vi lägga nya plankor ovanpå bron. Men det tar vi när bron är stabil nog att gå på. Låt mig visa dig vad bron behöver förstärkas. Bron behöver nya pelare här. Bron behöver nytt cementfundament här. Och bron behöver nya plankor här. Här. Då kan du, jag menar vi förstås, nu kan vi sätta igång med bygget. Bron ska få nya pelare. Okej, nu ska vi visa Bernadine att vi kan sätta fart på det här bygget. Vi ska stagga upp bron med nya pelare. Men bilen som levererade stockarna till bygget dumpade dem i backen som leder upp till New Hillcrest istället för att lämna dem här nere vid bygget. Väldigt oproffsigt gjort om du frågar mig. Rid dit och hämta dem. Sen ska stockarna kapas och hyvlas så att vi kan ersätta de trasiga pelarna under bron med nya. Du kan köpa färdiga pelar uppe på torget i New Hillcrest om du vill. Men det är alltid samma gamla visa. Budgeten är för stram tack vare att Bernadine vill hålla ner priset på bygget. Så du får själv stå för kostnaden om du vill bygga, att bygget ska gå fortare framåt. Hur som helst, innan du börjar ska jag visa dig var du hittar de obehandlade pelarna och var du ska sätta upp dem. Hämta stockarna här. Jaha, det var allt. Ja, som sagt, som man sa, att ifall man vill skynda på arbetet så kan man köpa all som behövs till att bygga den här bron. För att göra den här bron är en väldigt lång process. Det är ju lite så här att man gör det här varje dag och så bygger man. Det är lite som ryktebygg, sånt där. Att man rider hit varje dag, gör det här arbetet och så bygger man ryktet med bron för att sedan komma längre fram för att bli klar. Jag tänker inte göra det. Jag tror att jag har råd för att köpa all som krävs för att kunna bygga bron snabbare. Men jag antar att man måste göra allt det här först. För att kunna göra det. Vi hoppar upp på Blue. Vi ser vad han säger. Perfekt utformade pelare. Bra jobbat, Daphne. Nej, så då antar jag att man bara springer ner hit. Vi kan inte sitta på sadeln apparently, eller sitta på hästen.
Du stadgar upp Rom genom att sätta upp nya pelare. Det kanske inte är samma. Jag för mig att det var också så här som när man bygger bron till ny eller till Skördebygden, att det var lite samma sak, att man skulle bygga rykte typ. Men det verkar ju som att det går relativt fort ändå. Vi får se. Så, oj, fel håll. Ska vi tillbaka till Donald för att se vad vi kan göra härnäst. Märker i alla fall som att den är stadigare. Då ska vi se. Donald! Oj, oj, oj! Hoppas det inte blåser upp till storm. Bron är så svajig att den kan rasa ihop när som helst. Saltvattnet från havet har frätt sönder det mesta av bronsfundamentet. Var det inte cement? Ja, jag vet inte. Vi måste omedelbums gjuta ett helt nytt fundament. Men först måste vi hämta cementsäckar så vi kan blanda cementen till fundament. Det har kommit en leverans med cementsäckar till hamnen som ligger bakom stallet. Du ser säkert masterna på skeppet som cementen levererades på. Levereras med härifrån. Så det är bara att reda dit i den riktningen. Yes, sir. Och då är det apparently en liten hamn. Inte en hamn, men vad säger man? Jag kallar man det dockningsställe för båtar här. Lite intressant att de inte har valt att ha en hamnbåt hit också. Nu är det inte så mycket för båtar längre som man kan åka transport överallt, men ja. Ja. Skepp ohoj, landkrabba! Elving var namnet. Jag är matros på den här skutan. Du är här för att hämta upp cement åt byggmästaren Donald, säger du. Jajamensan. Det är självklart att jag har en last med cement till Donald. Vad ska du göra med cementen? Jaha, en bro. Jag föredrar att åka båt mellan två öar istället för att gå. Men det är ju en smaksak förstås. Här har du i alla fall den cement som Donald har beställt. Lycka till med byggandet, landkrabba. Yes. Och jag vill nog faktiskt också försöka få till, oj, fel håll, en bild på bron innan vi gör allt för mycket reparationer. Jag vill ju gärna att den ska se lite trasig ut. Så vi pratar med Donald här. Perfekt, Daphne. Sådär. Så tänker jag att jag tar en thumbnail först. Och så kommer jag tillbaka helt enkelt när jag har tagit klart det. Sådär, då har jag tagit bild. Så då tar vi och fortsätter. Det här är den absolut bästa cementen som finns på Jorvik. Kvaliteten på råmaterialet kommer göra att bron står stadigt i många år framöver. Den kanske till och med blir så stabil att jag vågar gå över den. Eller kanske inte. Jag får svinna bara jag tänker på det. Jo, nu börjar pirra under fötterna. Mina handflator känns svettiga. Åh nej, sluta nu Donald. Måste tänka på någonting annat. Blanda cementen skulle vi göra. Det kan vi fokusera på istället. Mycket bättre. Säckarna har du redan tagit hit så det är bara att hälla i 3 stycken i cementblandaren. Sen ska du hämta vatten ur kranen nere vid stallet. Ta den här spannen med dig. Häll sedan i allt vatten i blandaren och slå på den. Sen är det klart. Yes, hämta cement här. Hämta vatten i cementblandaren vid stallet. Och blanda cement och vatten i cementblandaren. Yes, sir. Let's go. Cement. Jaha, ska vi ha 8 stycken? Okej, det räckte med 3. Okej. I'm confused, man. Nej, måste jag. Jaha. Vi måste göra det i ordning. Jag trodde man kunde göra allt på en gång. Så tråkigt. Ta bara tid. En, två, tre. Hämta vatten. Let's go.
Nej, hallå. Så. Det är något grönt där. Vad är det? Då ska vi se. Du har fått till en perfekt konsistens på din cementblandning. Väldigt bra gjort, Daphne. Yes, då antar jag att vi sticker hit och fyller på här. Och det gör vi där borta. Men då lämnar vi hästen här så vi inte behöver gå tillbaka. Vi gör så här istället. Spring! Heller. Så fint. Gud vad jag nyser idag. Vänta, jag kommer snart nysa känner jag. Jag har nyser typ 5 gånger redan. Allergierna borde vara över nu, för nu är det ju typ höst. Om jag inte behöver bli allergisk mot djur, det vore synd. Två till. En till. Så där. Fint. Sticker vi tillbaka till Donald. Vilket testjobb du har gjort, Daphne. Att göra en bra grund är alltid det viktigaste i varje byggprojekt man åtar sig. Det ser väldigt bra ut. Oh, jag måste titta neråt. Jag får svindel igen. Usch. Nu ska en av oss gå upp på bron och inspektera vad som behöver göras. Den borde hålla för att gå upp på bron nu. Jag skulle gärna gått upp. Men det känns för överviktigt för mig. Menar du att du skulle kunna göra det också? Det lättar mitt hjärta mer än någonsin kan tro. Huh. Säger du att jag verkligen kommer kunna gå på höjden någon dag? Jag har svårt att se det. Att det ska kunna hända tyvärr. Men jag hoppas att jag ska kunna ta modet till mig någon gång i framtiden för att kunna göra det. Gå upp på bron och undersök golvet så vi vet vart vi ska sätta nya plankor. Ja, att vara byggmästare och vara höjdrädd är ju inte en jättebra kombo. Ja, det var allt. Okej. Det var inte så högt. Åh, nej. Kom in. Wow, bra jobbat. Jag förstår inte hur du vågar gå upp på bron. Du är modig, du. Vad modig du är, Daphne. Jag önskar att jag hade ditt mod när det gäller höjder. Så du säger att plankorna är helt förstörda på många ställen där uppe. Typiskt. Vill du veta något mer som är typiskt? Vi har slut på trä, så vi kan inte göra några plankor. Jag vet inte hur vi ska lösa det här problemet på rak arm. Säger du att du vet vart det finns trä som vi kan använda? Finns det trä som vi kan hugga ner på andra sidan stan? Då så. Då är vi på banan igen, Daphne. Du kan lösa vad som helst. Rid till den där skogsdungen du pratar om och hugg ner så många träd som vi behöver. Jag har yxa som du kan ordna. Ah, kliar ögat också. Jättekul. Och hugga träd bara så där är ju inte något man får göra utan att fråga markägaren. Men man kan väl anta att det kanske är New Hillcrest som äger marken. Och staden. Och borgmästaren vill ju så jättegärna få klart den här bron, så att jag antar att det är väl OK. Och här ploppar upp några gamla träd. Jajamän. När det är såna här gamla träd bland nya träd, då är det träd man ska hugga ner. Jag älskar också att hästen inte blir långsam för att man bär tungt.
brukar ju vara en tendens de lägger till. Åh, oh, nu kommer nysningen igen. Eller, nyser. Åh, oh, gud. Måste vara allergi av något slag. Usch. Då ska vi se. Snyggt jobbat, Daphne. Så ska det se ut. Nu börjar vi få vind i seglet. Jag ser ljuset i tunneln på det här projektet. Ah, om det ändå var en tunnel som vi skulle göra. Tunnlar har ingenting med höjder eller vatten i sig. Mm, du tror fortfarande att jag kommer kunna gå på höga höjder. Tack för ditt stöd, Daphne. Men nu gör vi klart det här bygget en gång för alla. Det är på tiden att vi länkar ihop Sydhoven med Nilkrest igen. Ta en av stockarna och gör plankor av dem. Du har bordsågen och hyvelmaskinen där borta, som du vet. Jag har ställt dit impregneringsmaskinen också så att du kan impregnera plankorna. På så sätt kommer de tåla väder, vind och allmänt slitage. Sätt fart! Nu bygger vi klart det här. Yes, sir. Hämta stockarna här. Kapa, hyvla och impregnera stockarna här. Yes, sir. Ja, kan man bara göra en taget. Och man kunde inte sitta på hästen, nej. Trist! Vi står lite farligt nära den här jättestora sågen, tycker jag. Lite för den här. Mm. Ska vi slipa den? Så impregnera, eller vad heter det? Ta-da! Jag glömde min häst. Ja, jag får springa. Vilket fint hantverk det är för dig. Plankorna ser verkligen bra ut. Jag kunde inte ha gjort det bättre själv. Jaha, ja. Jag vet att vi behöver nya plankor där och kan klicka. Oj, jag är trött också. Trött och allergi. Kom igen, så. Bron är typ redan klart. Det kommer vara intressant sen att en tonåring som jag, som inte har någon som helst utbildning inom det här, bygger en bro som folk sen ska använda varje dag. Det känns inte riktigt säkert. Det hade ju varit betydligt bättre om en byggmästare hade gjort bron. Men ja. Höjdrädd, du vet. Tänk man kunde klaga eller skylla på sånt i sitt riktiga liv. Ta-da! Bron är klar. Kanske man inte behöver köpa någonting då. Det hade varit jävligt nice annars. Donald, jag kommer. Jag springer jättelångsamt. Du borde vara stolt, Daphne. Bron ser fantastisk ut härifrån. Om jag ändå vågade gå upp på bron för att se hur det ser ut på nära håll. Säger du att du tror att jag klarar av att gå på bron? Den ser ju för sig väldigt stabil ut. Men jag vågar inte. Varför ska jag känna så här? Jag är så trött på det. Föreslår du att du hjälper mig att gå till andra sidan bron för att övervinna min höjdskräck? Det kanske skulle fungera. Vi gör ett försök, men du måste hålla dig nära mig hela tiden. Okej, då går vi. Let's do this, Donald.
vågar inte titta. Är vi framme snart? Vad säger du? Har vi bara gått ett par meter upp på bron? Åh, jag som trodde vi hade kommit längre. Vi behöver väl inte gå hela vägen för att jag ska övervinna mina rädslor, va? Men bron är så lång. Tror du verkligen att jag klarar det här? Tack för att du finns här för mig, Daphne. Okej, då går vi väl en bit till. Let's do this! Hur har jag hamnat i den här situationen? Varför skulle jag utsätta mig själv för det här? Varför? Bron kommer rasa ihop snart och jag fortsätter skaka. Ska vi fortsätta framåt tycker du? Håll dig nära mig. Åh. Ja, rädslor är ingenting man gör som att skämpa bort sådär. Och så är man rädd för att jag är rädd för mörker och spinnar. Inte så mörkt i sig utan just vad som kan finnas i mörkret. När man hamnar i mörker så kan jag liksom potentiellt ett monster. En mördare står där liksom. Fast jag vet liksom. Nej, men det gör inte. Men jo. Fantasin springer iväg liksom. Spinnar har nog lite fobi över så att spinnar hatar jag. Jag vet inte att jag har en sambo som tycker jag är dretkul med att jag är rädd för spinnar så att efter det här så kanske jag kan snäpa eller bild på en inzoomad spindel på jobbet. Liksom. Är det långt kvar nu? Säger du att jag ska passa på att titta runt medan vi är här uppe? Tror du verkligen att det hjälper mot min höjdskräck? Vilken vacker utsikt det här uppe ändå. Nä. Titta, jag ser slutet av bron. Har jag verkligen gått över hela bron snart? Wow, nu går vi sista biten. Let's do this. Kom igen Donald, I believe in you. Jag vet inte om jag kan springa iväg och vänta på henne eller om det kommer vara backup då. Och jag måste göra om det uppdraget. Det vill vi inte. Det här tog väldigt, väldigt lång tid. Kom igen! You can do it! Vi är snart framme! Kom, Sikonsi! Vi är snart på sidan här! Helt otroligt. Jag gick över hela bron. Jag kan förstå det. Nyp mig i armen. Aj! Du behöver inte ta i så hårt. Daphne, hur ska jag någonsin kunna tacka dig för att du hjälpte mig med att komma över min största rädsla? Jag är dig evigt tacksam. Nu ska jag bara gå tillbaka över bron utan hjälp. Jag tror jag klarar av det själv nu. Bernadine är på väg hit. Prata med henne för jag tror att hon vill växla ett par ord med dig. Du ska vara väldigt stolt över det här du har åstadkommit här med bygget av bron. Den ser helt fantastisk ut. Farväl min vän. Jag hoppas att vi ses snart igen. Ah, min häst! Han teleporterades hit. Hoff sa det. Lycka till med att komma ner själv. Och det betyder väl att man inte gärna behöver köpa mer material. Man måste ha uppdaterat uppdraget. Jag minns att de gjorde det i alla fall med bygget av den förra bron. Att folk sa att det tog så fruktansvärt lång tid att bli klar med den. Så de la ut också sån här i Morland att man kunde köpa material inför brobygget. Så de la väl till det här också, men sen kanske de uppdaterat brobygget för att göra det snabbare. Jaja. Wow! Jag är mållös! Otroligt, Daphne! Du och Donald har gjort någonting historiskt. Ni har gjort så att vi kan återuppta det starka band som tidigare fanns mellan Sylhoven och New Hillcrest, den glada staden. Jag är så glad att jag sprang in i dig den där dagen på torget i New Hillcrest. Utan dig hade det aldrig blivit så här bra. Varsågod Daphne. Ta det här som tack för all din hjälp. Och vi fick en mysig liten tröja. Söt gårdagskofta.
Snyggt och coolt plagg från Sydhoven. Den är helt okej. Okay. Den är väldigt söt faktiskt. En liten josett. Men det här var som sagt allt för dagens video. Vi pickade upp den, eller New Hillcrest, den glada staden. Och i nästa video så hade jag tänkt att vi ska prata med henne där. För då börjar vi en questkedja som har med, det är en liten längre questkedja. Den är lite kuslig att sova. Jag hade helt klart bort att det började här, men när jag läste lite så förstod jag bara, där är där. Men det är som sagt allt för den här videon, så tycker du om den så får du gärna tumma upp den och glöm inte att prenumerera på min kanal om du inte redan gör det. Och så syns vi i nästa video. Bye bye!